Tove Alexandersson, världsmästarinna. Stort grattis. Tack så jättemycket. Berätta om loppet. Ja, det var ganska tufft mentalt. Jag var i väldigt bra form, vilket nu gjorde att jag sprang lite för snabbt i början. Så jag gjorde ett litet misstag redan tidigt och blev också ganska stum i benen tidigt. Så jag hade egentligen inte en jättebra känsla under loppet, men har verkligen kämpat på och hållit ihop orienteringen och försökt att pressa fysiskt även om det har känts ganska tungt. Jag var verkligen helt slut i benen på slutet, men jag visste att det var tajt, så jag kämpade hela vägen in i mål och jag är så otroligt glad att det räckte hela vägen. Vilka rapporter fick du längs vägen? Det var när jag kom in här på och varvade vid arenan som jag hörde att jag låg ungefär en halv minut före, så jag visste att jag var tvungen att orientera riktigt bra på slutet eftersom jag kände att jag inte hade så jättemycket tryck i benen kvar. Men hur speciellt känns det då? Första VM-guldet och på hemmaplan, och du har varit favorit många gånger. Nu håller det hela vägen. Ja, det har varit så mycket nu bara i ett, så jag har inte hunnit riktigt smälta det än. Men ja, det kommer väl mer och mer och det är helt fantastiskt. Är det största idrottskänslan hittills i karriären? Ja, jag har haft väldigt många helt fantastiska idrottsminnen, men det här känns otroligt bra. Superstort grattis. Ja, tack så mycket.